Den som är munk eller nunna kan kanske se sig om i klostrets kolgård. Den som är aktiv inom en museijärnväg kan kanske se sig om i stationens kolgård. Det är nog visst med stenkollen då, som finns i dessa stora vita säckar. Säckar som i alla fall är vita på utsidan och trots den vita färgen så innehåller säckarna svart stenkol och inte någon vitkål. Mycket på en museiväg är renoverat och välskött och mycket trevligt att visa upp, men av förståeliga skäl så kan inte allt vara i visningsbart skick. Här i kolgården finns det mycket som är smutsigt av kol smörjolja och smutsigt vatten, som slagggrav, kolkran, en liten väg för kolvagnar och en särskild låda för att tömma askan från ånglokets asklåda finns där, men det står just nu även två lok här, två kärlekstörstande lok. Det första loket är en liten fin maskin från 1932, som är byggd av AB Slipmaterial i Västervik. Lokomotortypen brukar kallas Bjurström-lokomotor, efter sin skapare Lambert Bjurström. Det var nämligen så att denna typ av lokomotorer började tillverkas i AB Slipmaterials lokaler på 1920-talet, av Lambert Bjurström och det kom att byggas över 100 stycken lokomotorer anpassade för allt från svenskt smalspår till finskt bredspår. Modellen blev känd som typ 8 och den väger omkring 8 ton, i alla fall i normalspåret utförande, som ju var det vanligaste utförandet av lokomotorn. Den lokomotor som finns idag vid AGJ, är fyra meter lång, drygt två meter bred och drygt sex ton tung. Bensin gick du på när du var ny. Då hade du en traktormotor av märket Fordson, som utvecklade 40 hästkrafter och då var den största tillåtna hastighet 20 km per timme, med bensinmekanisk kraftöverföring. Det var en tid så du var rätt ensam om att vara motordok och de flesta av dina kompisar var då ångdrivna och du lär då med din Fordsonmotor ha varit betydligt mer högljudd än dina ångdrivna kompisar. Lokomotorn levererades först till DHNJ, Dala-Ockelbo-Norrsundets Järnväg, men snart hamnade lokomotorn på ULB, vara lelångens Järnväg, populärt kallat Lelångenbanan och loket blev där ULB 1. Och Efter ett antal år på Lelångenbanan kom loket att tillhöra SJ. Det var efter Lelångenbanans förstatligande det. Nu blev loket SJ-loket Zp 142, innan det år 1960 hamnade på Nybyholms bruk i Kvillsfors och blev där nu lok nummer 14. Efter ett antal år så skänktes loket till anten Grävstens järnvägs föregångare, Stora Lundby Järnvägsmuseum och det kom att bli ett viktigt lok för växling på den kommande museijärnvägen mellan Anten och Grävstens slottspark. Med tiden så blev dock lokets skick allt sämre och efter ett motorhaveri blev det avställt och tidens och rostens tand har alltmer gnagt på loket och idag är det nog bara texten ULB 1 här, som ännu är i relativt gott skick. Vi vill ge denna lokomotor den kärlek som den behöver för att åter kunna rulla igen för egen maskin? Det finns två lok med nummer 24 på antingen gräfsnäs Järnväg. Välkänt är föreningens trafiklok från Västgötabanan, VG 24 och detta lok var även i många år föreningens enda ånglok med nummer 24, men så dök Nordmark-Klarälvens Järnvägars nummer 24 upp. Ett lok som fick nummer 24 det också, men det skulle ju lika gärna ha kunnat benämnas med sitt SJ-littera och sitt SJ-nummer, SJ MP 3178, för det litterat och det numret har ju loket också haft. Du föddes på Motala Verkstad 1918 som ett av tre lok som beställdes av NKlJ. Loket är nära 8 meter långt och nära 2,5 meter brett och det väger 33 ton. Den största tillåtna hastigheten är 46 km per timme. Det är axelföljd 1 D på detta lok, en löpande axel och fyra drivande. D är ju alfabetets fjärde bokstav. Efter ett antal år i trafik på NKlJ, främst på den icke-elektrifierade linjen mellan Karlstad Östra och Skoghall, kom loket att köpas av SJ, så det behövdes ånglok för att dra de gruståg, när Kinnekullebanan skulle börja breddas till normalspår och snart gick det nyrenoverade loket som dragare i dessa gruståg, men med tiden blev loket allt mer omodernt när nya motorlok kom, samtidigt som smalspårsnätet med trefotabanor krympte allt mer. Loket hamnade i slutet av 1950-talet, som konserverat beredskapslok i lokstallet i Skara, men så såldes loket till Göteborgs stad och hamnade så plötsligt i Västra Frölunda, och blev ett populärt leklok där under 25 år, innan det år 1990 kom till anten Grefstens järnväg. Det var helt klart andra regler för vad som fick stå på en lekplats på den tiden, även om loket då hade extra påmonterade gångbord, träplattformar och skyddsräcken. Så kompensation för NKlJ 24 så ställdes det upp ett leklok på lekplatsen, ett lok som medlemmar ur anten Grävsens järnväg hade byggt. Det sägs att detta leklok stod där länge och kanske står det till och med och där ännu idag. Loket är ju lite rostigt, men det ser ändå ut att vara i rätt gott skick, för att ha stått ute på en lekplats i så många år. Det inom geografin kallade exogena krafterna, solen, vinden och vattnet har ju gjort sitt och barn kan ju, som alla säkert vet, vara minst sagt hårdhänta när det leker med saker. Som en gigantisk riddarhjälm ligger kåpan, som täcker lokets separata sanddom, den bakre puckeln här och nu ligger den så fint över den andra puckeln här, över ånglokets ångdom. En lite ovanligare konstruktion då oftare ångdomen och sanddomen finns under samma gemensamma koppa. Sant för att loket inte ska slira och i ångdomen samlas ångan, som bildas i lokets panna, innan ångan skickas till lokets cylindrar för att där sätta loket i rörelse. En annan intressant detalj, förutom de två domarna är att tryckluftstanken, som lokets ångdrivna luftpump, bygger upp ett bromstryck i, för tågets tryckluftsbromsar låg precis ovanför buffertbalken här under sotskåpet. Tryckluftstankens placering gjorde att lokets lyktor kom att placeras ganska så högt och i kombination med att lyktorna var små, så fick loket lite utseende av en groda, samtidigt som lokets bägge domer, ångdomen och sanddomen, gjorde att det samtidigt också liknade en kamel. Så loket kom på något sätt att se ut som en korsning mellan en groda och en kamel och det var då kanske inte riktigt en helt vacker syn, om man säger så. Luktar det förutom kol, olja och slagg, kanske även lite inspektion av lokets panna här? Undrar om något av dessa lok åter ska resa sig ur rösten, och åter för egen maskin färdas i spåret. Det hänger på att loken och den kärlek som du behöver. Känner du dig träffad av Amors pilar eller kanske Amors stålborstar? Välkommen till Anten i så fall, för här finns det två kärlekstörstande fordon och även många andra, som vill ha en del av ditt engagemang, en del av din tid och en del av din kärlek.